Oddsen för att man ska hitta någon form av choklad på Formex-mässan är 1,000 enligt Unibet. Frågan är vilka man ska prata med för att hitta den godaste och roligaste chokladen. Vi tänkte köra en liten snabb chokladstafett. Vi börjar på Åre chokladfabrik. Första stopp på chokladgatan här som vi har stannat på är Åre chokladfabrik. Hur länge har ni funnits här på mässan? Ja, vi har nog varit här i 20 år snart på mässan och vi har funnits i 25 år som företag. Dina tre favoritsmaker någonsin av choklad? Ja, det är nog nougat och hjortrontryffel. Och sen tycker jag om en special som vi gör som heter saltmandelnougat som är väldigt god. Har du behövt genomlida äcklig choklad någon gång? Ja, äcklig och äcklig, men alltså kanske opassande. Det är ansjovis och choklad jag ätit en gång och det var riktigt vidrigt. Var hittar man den? I Barcelona. Om du skulle tipsa oss vidare på den här gatan av jättemånga chokladställen, vilket tycker du ska gå och prata med härnäst? Då tycker jag ni kanske ska gå till Malmö chokladfabrik. Nu har vi kommit till Malmö chokladfabrik som då tillverkas, en av få som tillverkar sin choklad i en egen fabrik som då ligger i Malmö. Och det här är Jakob. Hur länge har Malmö choklad, har de tillverkat sin choklad sedan 1888? Ja, Malmö chokladfabrik har ju funnits, det här bolaget, i 10 år. Ah. Men vi har ju anor och kopplingar till Massetti som grundades 1888. Du har funderat ut 3 favoritsmaker på choklad någonsin som... Ja, men då vill vi börja med en egen, så har vi en master blend som är en blandning, ett hemligt recept, en blandning av kakaobönor. En sydamerikansk choklad, tycker jag väldigt mycket om. Och sen mintchoklad. Har du någon riktigt hemsk chokladupplevelse någon gång? Det är väl när man har ätit någon mörk choklad som är riktigt bitter. När det liksom, det vrider sig, tunga vrider sig. Men ingen riktigt crazy choklad, typ sparris smak? Nej, det eller? Har jag klarat mig ifrån då. Jag har undvikit dem. Vilken tycker du ska gå till härnäst? Någon som du gillar? Jag tycker Summerbird, danskt märke här borta. Vad gör de för något? De har jätte, väldigt snygg och god choklad också. Jag står här med Morten som är en av höjderna på Summerbird Organic Choklad. Can you tell me a bit, Morten, what Summerbird? What kind of chocolate do you make? I can do it very shortly. Summerbird is a well-known Danish chocolate brand. And Summerbird has now for 1 year been totally 100% organic. Ah. That means we are very aware about the nature. We don't like colors, we don't like additives, we like nature. My favorite flavors is of course dark chocolate, about 71% with the cocoa beans from Peru. It's fruity and it's slightly bitterness, so that's good. And then of course I love something which is very important for some of it, that's a marzipan, made of Spanish almonds with a little bit of sugar. And then if I should mention the last thing, that would be the chocolate and the marzipan together as a combination. So if you put anything in the chocolate, I'm confused. When I eat the chocolate, I would like to taste actually the DNA of the cocoa bean. Were you born a chocolate lover? Actually, my first experience with chocolate, I was about 12 years old, and it was during a school period where you have to, you know, look at what can you be when you grow up. And this chocolate factory was placed nearby my school, and I had 1 week at the chocolate factory, and I've been dreaming of that ever since.